Vad är sagospelet Rymd? Och varför skulle du vilja spela det? Låt oss ta reda på det. Hej allesammans, Roger här. Innan vi börjar recensionen vill jag bara säga att om du tycker om det här klippet, eller något annat klipp för den delen, dela det med andra. Att dela klipp du uppskattar garanterar att fler personer kommer se dem, och ju fler som upptäcker vad folk erbjuder, desto bättre. Sagospelet Rymd är ett tärningsbaserat bordsrollspel som utspelar sig år 2159 i en annan verklighet där utvecklingen kring rymdresor accelererade efter månlandningen och vidare till en framtid där intergalaktiska äventyr väntar mänskligheten. Att det heter sagospel är för att det är ett rollspel med sagoelement. Vilka sagor, myter, legender som inspirerar när ni spelar är upp till berättaren, även kallad spelledaren, som håller i spelet tillsammans med andra spelare. En sak som utmärker sagospel från andra rollspel är att här blandas aktiviteter som lek och pyssel med rollspelet, men de är frivilliga. Sagospelet Rymd är skrivet med tanke att introducera folk för tärningsbaserade bordsrollspel, särskilt föräldrar och barn, fast spelet riktar sig även till äldre spelare. För den som spelat sagospelet Äventyr eller sett min recension har en del termer bytt plats med varandra. Till exempel så heter sagoberättare istället berättare i de här reglerna. Här kommer en summering av spelets regler. När en spelare vill göra något kastar den oftast tärning för det. Precis som i sagospelet Äventyr kastar du minst 3 10-sidiga tärningar, förkortat 3 T10. Ibland fler. Om inget står skrivet bestämmer berättaren hur svår en uppgift är att klara av med hjälp av en tabell. Siffrorna här innebär antalet lyckade tärningskast du behöver för att lyckas med något du ska göra. Innan vi går vidare ska jag förtydliga en sak som gäller för både sagospelet Äventyr och sagospelet Rymd. Att kasta en nolla, så på vissa tärningar representeras istället av talet 10, innebär ett misslyckande, medan 1 innebär ett lyckat resultat. Men om du kastar 3 ettor lyckas du alltid automatiskt med det tärningskastet. Detta gäller oavsett hur många tärningar du kastar, och även om det egentligen krävs fler lyckade tärningar för att klara av det du ska utföra för stunden. Att få 3 ettor kallas för ett automatiskt lyckat tärningskast, men det finns också automatiskt misslyckat. Det innebär att om fler än hälften av dina tärningar visar 0, så misslyckas du med det du försökte åta dig. Eller så kan du välja att lyckas delvis och drabbas av ett missöde, en oväntad konsekvens. Skulle båda situationerna uppstå vid ett tärningskast går det automatiskt lyckat före ett automatiskt misslyckande. Varje spelare styr en rollperson. De är huvudpersonerna i berättelsen. För att ha koll på vad din rollperson kan göra i spelet och hur bra den är på att göra vissa saker kan du skriva ner dem i ett rollformulär. Sagospelet Rymd har 3 olika sorters rollformulär. Det första rekommenderas för spelare runt 6-7 år. Först har vi kort information om rollpersonen, vad den heter, dess ålder och så vidare. Det finns också arketyper. Varje arketyp ger din rollperson en talang, något som du är lite extra bra på och som får din rollperson att sticka ut lite. Om berättaren tillåter kanske du har fler talanger. Det finns 4 egenskaper. Kunskap kan användas för att ta reda på vad en rollperson vet sedan tidigare, till exempel geografi eller astronomi. Rörelse kan användas bland annat för att hoppa, klättra och förflytta sig i tyngdlöshet. Upptäcka kan användas för att se om någon ljuger eller om du själv ska försöka bluffa. Vilja används för uthållighet eller när rollpersonen ska fokusera på en uppgift. Sen finns det sekundära egenskaper som används bara vid särskilda händelser, till exempel när spelet blir turbaserat. Till sist finns det lite plats för bilder, till exempel hur din rollperson ser ut, om den har ett rymdskepp eller något annat av vikt, till exempel ett husdjur. Är spelarna mellan 8-9 år rekommenderas det här rollformuläret istället. Några av sakerna byter plats och namn på pappret. Det tillkommer också lite grejer. De största är utrustning och färdigheter. Utrustning är saker som din rollperson har på sig, såsom pengar eller verktyg. Färdigheter är ett slags inriktningar som baseras på dina egenskaper. Om du gör en rollperson från grunden finns det förslag på färdigheter den kan ha innan äventyret börjar. Det finns också möjlighet att lära sig nya färdigheter mellan äventyr. Från 10 år och uppåt används ett mer avancerat rollformulär. Notera att art används endast om du använder tilläggsboken Snack Parov. Mer information om den senare. I alla fall, här finns ytterligare ett tillägg. Specialiseringar. De är nischade inriktningar som utgår från färdigheter. På baksidan av det avancerade rollformuläret står saker som inte fick plats på framsidan, samt namn och sånt som gör att det blir lättare att hålla koll på din karaktär. Vid avancerade regler finns fler svårighetsgrader,
vilket i regel innebär att för att du ska klara svårare uppgifter krävs det att du antingen har en färdighet eller specialisering för att öka chansen att lyckas med tärningskastet. För en mer ingående genomgång av regelsystemet, se min recension av sagospelet Äventyr. Förutom rollformulär behöver du när du spelar sagospelet Rymd huvudboken, tärningar, penna och papper och personer att spela med. I huvudboken finns allt du behöver för att skapa en rollfigur samt hur du spelleder sagospelet som berättare. I slutet av boken finns Vägen till Verdant som vägleder berättaren och spelarna genom ett förskrivet äventyr. Fast berättaren kan förstås komma på ett eget äventyr också. Utan att avslöja för mycket om äventyret kan jag säga att berättelsen för tankarna till Disneys Atlantis, en försvunnen värld och boken Vid vansinnets berg av H.P. Lovecraft. Vägen till Verdant fungerar för både barn och vuxna. Det står förslag på vad som kan hända, men i slutändan är det spelarnas val och hur berättaren väljer att presentera saker som påverkar hur äventyret kommer bli. För den som vill spela med äldre personer kan kampanjboken Universums öde vara värd att införskaffa. Bokens historia påminner om regelboken, men är mörkare och dystopisk. Låt det dock inte avskräckas att spela Universums öde med yngre spelare. Om du som berättare tycker något låter för hemskt kan du tona ner det under spelet. Eller utelämna det helt. Språket i världsboken är dock ganska vuxet. Till exempel, vilken ungdom idag vet vad ett konglomerat är utan att först försöka söka svaret på internet? Förutom kampanjvärlden har Universums öde nya arketyper, rymdskepp och andra saker som är skräddarsydda för den kampanjvärlden. Det finns gott om förslag på äventyr, men om du vill spela ett längre äventyr som kan delas in i flera spelsessioner finns Morgonstjärnans öde i slutet av boken. Tycker du sagospelet Rymd låter intressant, men är mer för skräck, kan spökskeppet Semichov vara något för dig. Det är ett äventyr baserat på novellen Spökskeppet av Georg Johansson, som också utspelar sig i Universums ödes spelvärld. Äventyret fick mig att tänka på filmen Gravity från 2013 och går att köra som en engångsgrej, med möjlighet att fortsätta som ett längre äventyr, om så önskas. Spökskeppet och andra förskrivna äventyr går att ladda ner gratis via tillverkarnas hemsida förresten. Där finns även snabbstartsregler för Universums öde, så att du kan testa kampanjvärlden innan du bestämmer dig för om du vill skaffa den mer omfattande världsboken. Vill du spela något muntrare är Snack Parrovs intergalaktiska rymdbyrå en kampanjbok som utgår från bokserien med samma namn av Camilla Linde. Snack Parrov riktar sig till barn och vuxna med fokus på humor och lekfullhet. Jag fick en känsla av att kampanjboken går i Douglas Adams fotspår och skapar en barnvänlig variant av Liftarens guide till galaxen-böckerna, samtidigt som det är en helt egen värld med egna varelser och händelser. Till exempel så kan du spela som xyloforsare, brödrost eller rymdanka. Vidare finns det klasser, rymdskepp och andra tilläggsregler samt ett längre äventyr som kan summeras med ett ord: skattjakt. För den som ska hålla i spelet är berättarens skärm ett bra verktyg där de viktigaste sakerna står summerade på ena sidan. Många spelledarskärmar jag sett har 4 sidor, men här finns bara 2. Jag gillar det. Enligt mig blir 4 sidor för mycket information att hålla koll på, och beroende på hur du ställer en sån spelledarskärm kanske du inte ens ser informationen på de yttersta delarna. Med 2 sidor är berättarens skärm praktisk på flera sätt, till exempel om du har en mindre yta att spela på. Den kritik jag la fram i mitt klipp om sagospelet Äventyr gäller även för sagospelet Rymd. Men här kommer några tillägg. Regelboken har allt spelare och berättare behöver. Förutom att det blir billigt för alla inblandade så ökar det dessutom chansen att fler prövar rollen som berättare. Reglerna är enkla och bättre förklarade än sin föregångare, sagospelet Äventyr, ofta med tydliga exempel. Tycker du om det här spelsystemet finns det andra typer av sagospel, vilket underlättar om du vill spela utifrån en specifik genre. Precis som i sagospelet Äventyr uppskattar jag små saker som tillverkarna har gjort. Till exempel att det finns röda sidenband i böckerna för att lätt kunna ta fram något du tidigare läst. Spelet kan vara utbildande genom att förklara olika saker i rymden, som dessutom kan sätta stämningen för spelet. Viss fakta är dock utdaterad, och du får läsa på om du vill göra en korrekt beskrivning av vissa fenomen. Men spelar du med fantasi som utgångspunkt är allt möjligt. Jag uppskattar även referenser på namn och saker som nämns i spelet. Till exempel, namnet Snack Parrov påminner väldigt mycket om en annan karaktär känd från en filmserie. Jag hade liknande upplevelser när jag läste materialet i sagospelet Äventyr, vilket får en att känna sig smart när man hajar till och fattar referenserna. Så, vad kan bli bättre? Vissa teckensnitt som används är svåra att tyda och kräver tid att avläsa, till exempel bokstäverna Å, Ä och Ö.
Det får gärna finnas mer beskrivningar, men jag tycker det blir lite orättvist när vissa arketyper har mer känslor i sin titel och andra har det inte. Detta går att åtgärda på egen hand, men det känns lite surt att behöva modifiera reglerna redan vid start, om ni förstår vad jag menar. I övrigt finns det en del stavfel och saknad text i böckerna. Jag har skickat det jag upptäckt till speltillverkarna för vidareutveckling. I nuläget är Sagospelet Rymd också bara på svenska, och det är oklart om spelet kommer släppas på andra språk. För att leda ett sagospel rekommenderar jag att du ser min recension av Sagospelet Äventyr, eller min spelledarlista. Men för dig som bara ska syssla med Sagospelet Rymd och inte har så mycket tid på dig kommer här några tips. Regelboken är bra för att förklara hur spelet fungerar, men mängden information för den som ska leda ett spel för första gången kan vara överväldigande, särskilt för yngre personer. Detta ger intrycket av att Sagospelet Rymd bör ledas av en vuxen, eller av en person som spelat rollspel tidigare. Boken är dock tydlig med att du behöver inte kunna allt, men det är bra att läsa igenom den om du ska vara berättare, så att du kan välja det du vill använda. Slumptabeller är bra verktyg när något ska kommas på snabbt under en spelomgång, men när du förbereder en spelomgång, välj istället från tabellerna utifrån vad du känner. Du behöver inte kasta tärning så fort du ser en tabell. Och till sist, på berättarens skärm visas en tabell där du kan kasta en udda flersidig tärning, T5. Istället för att du går och köper en sån tärning via nätet rekommenderar jag att du kastar en T10 och avrundar resultatet utifrån vad du ser här. Så, Sagospelet Rymd är först och främst för vuxna som vill introducera unga spelare för tärningsbaserade bordsrollspel. Men vill du prova rollspel med rymden som tema rekommenderar jag varmt det här spelet till dig. Sagospelet Rymd är hyfsat enkelt att förstå. Enkla regelsystem gör ofta att folk kan snabbt komma igång med spelandet. Dessutom ger det möjlighet till att lägga mer fokus på annat. Men är din nisch avancerade karaktärsbyggen med komplexa uppgraderingar och fokus på att nyttja varje mekanisk regel till din fördel, kanske du bör rådgöra med din spelledare innan du börjar spela Sagospelet Rymd. Samtidigt kan berättaren och spelarna göra det här rollspelet hur komplicerat som helst. Det bästa med tärningsbaserade bordsrollspel är att det är en interaktiv berättelse som anpassas utifrån de val spelarna och spelledaren gör. Stort tack till Daniel Letto AB som skickade material för utvärdering. Tyckte du om den här videon? Dela den och ge den tummen upp. Prenumerera för att få veta när framtida videor släpps. Och har du ett favoritrollspel? Vilket i så fall? Jag är nyfiken på vad du gillar för typ av rollspel och varför. Tills vi ses igen. Roger över. Roger ut.